4 vinster och 2 förluster. Välkommen in Bure, Johan Andersson! Fina rörelser i Röman har vi en krigare från Gladys Hederdal. 8 matcher, 4 vinster och 4 förluster. Förderat får väl välkomna in Carl Johan Bure! Kom igen, iPad! Nu ska ni komma in som andra hela tiden. Då har vi detta hårt och schysst. Tackar till er övrigt. Det finns inget mer än det. Johan